Och bra tekning här, Mora, Gartner, Dion Knälsen. Och det går in! Via Bibic, och Bibic. Henrik Eriksson kramar om Bibic för den touchen och fick han en rak höger. Men det är 2-1 för Mora. Eriksson på den där. Det kan vara så. Ja, han eller Bibic. Ja, de står bägge och kramas redan innan där. Så att mycket med anledning av det gör ju att han ses inte se den här pucken. Snabbt skott. Och sen här, titta den då. Den. Ja, den kramen från Henrik Eriksson på Bibic. Och sen den vänster då. Höger, förlåt, höger då.